Hej! Välkomna till den här föreläsningen som ska handla om bakteriemetabolism. Har ni frågor efter föreläsningen så kan ni kontakta mig på min e-postadress som finns på startbilden här eller genom kontaktformuläret på Vetbakt som ni når genom URL-adressen som också finns med på bilden. Idag ska jag ge en inledning till metabolism och jag ska prata om vilka energi- och kolkällor samt grundämnen och tillväxtfaktorer som bakterier behöver för att växa. Vid nästa tillfälle kommer jag att prata om hur bakterier utnyttjar syrgas eller hur de inte utnyttjar syrgas, kanske vi också ska säga. Och vid tredje tillfället kommer jag att prata om biokemiska identifieringsmetoder som är baserade på bakteriers olika metabolism. Och vid det sista tillfället ska jag prata om glykolys, fermentation och om så kallade extremofiler, alltså bakterier som kan överleva under svåra betingelser. Litteraturen till det här, ni hittar lite grann att läsa i er lärobok, Quinn. I kapitel 8 och kapitel 10 under sektion 2 finns det lite allmän inledning till bakteriemetabolism. Men sen under de olika organismkapitlen, alltså i sektion 3, där hittar ni mer utförlig beskrivning av de olika grupperna av bakterier, deras metabolism. Och sen finns det också lite information på Vetbakt om de olika bakteriernas metabolism. Ska ni ha en riktigt utförlig beskrivning av den stora diversiteten som finns bland metabolismsystemen hos bakterier, då kan ni titta på Tudors online textbook of bacteriology som heter The Diversity of Prokaryotic Metabolism. I det kapitlet står det väldigt mycket om metabolism och det kan vara bra att ni tittar igenom det också någon gång. Vad är metabolism för någonting? Ja, man brukar säga att det är alla organiserade kemiska reaktioner som sker i en cell. Och man brukar skilja på katabola reaktioner som genererar energi och anabola reaktioner som kräver energi. Därför att det är ofta sådana reaktioner då som bygger upp substanser, alltså bygger upp proteiner och muskelvävnad, bygger upp DNA eller RNA, bygger upp lipider. Och man kan ju tänka på anabola steroider så har man någonting att hänga upp det där på. Det är alltså någonting för att bygga upp. Och alla de här reaktionerna som sker i cellerna, de katalyseras utav enzymer. Och de här metaboliska processerna, de är ju kopplade sekventiellt till varandra. Och därför kan man göra upp scheman som kallas för metaboliska scheman, eller metabolic pathways på engelska, för hur de här reaktionerna sker. Och ett litet exempel tagen från Wikipedia kan ni se på den här bilden. Sånt här kan man ju inte lära sig helt utan till, men det kan vara bra att ha lite hum om vad som sker på molekylär nivå i en cell. Lite grann nu om de energi- och kolkällor som bakterier och andra organismer utnyttjar. Man brukar ofta dela in mikroorganismer efter vilken typ av energi eller kolkälla de kan utnyttja. Om vi tittar på energikällorna först då, så bakterier som är fototrofa, de använder alltså ljus som energikälla. Och om de använder kemiska substanser, då kallar man dem för kemotrofa. Och de oxideras eller reduceras i de här processerna. Sen finns det olika organismer som kan antingen använda organiska molekyler eller oorganiska molekyler. Och beroende på vilken typ av organismer det är så kallar man dem för kemoorganotrofa eller kemolitotrofa som ni ser på bilden här. Kolkällorna sen då, om vi har organismer då som kan utnyttja koldioxid som kolkälla, då säger man att de är autotrofa. Men om de måste ha organiska kolföreningar, till exempel kolhydrater eller organiska syror eller alkoholer, då säger man att de är heterotrofa. Och vi ska titta på det här lite mer. Man brukar alltså gruppera bakterier efter energi- och kolkälla. Och alla organismer då som finns i naturen kommer antingen att vara fotoautotrofa, fotoheterotrofa, kemoautotrofa eller kemoheterotrofa. Men kom ihåg att de kemoheterotrofa organismerna kan delas upp ytterligare.
beroende på om de använder organiskt eller oorganiskt kol som energikälla. Här har vi en översiktlig tabell över det här, och jag ska tala om för er också vad ni bör kunna av det här. Alltså om vi tittar på typ av organism i den första kolumnen och den första raden här, så är det fotoautotrofa organismer. De använder alltså ljus som energikälla och koldioxid som kolkälla. Och det finns faktiskt en grupp av bakterier som har de här egenskaperna som ni bör känna till, därför de är viktiga inom både veterinärmedicin och humanmedicin. Men jag återkommer till dem. Sen finns det en grupp av bakterier som är fotoheterotrofa, alltså har fortfarande ljus som energikälla men använder organiska kolföreningar som kolkälla. De är ju vanligare än de fotoautotrofa bland bakterier. Och de kan faktiskt antingen ha bakterieklorofyll som gör att de kan ta vara på energin, eller har de en molekyl som heter rhodopsin som liknar rhodopsinet som finns i ögonen. Men de organismerna förekommer inte inom veterinär- eller humanmedicinen, så att det här ska ni bara kunna lite översiktligt. Sen har vi de kemoautotrofa. De oxiderar eller reducerar organiska eller oorganiska kolföreningar och har koldioxid som kolkälla. De är ovanliga bland bakterier, finns inte så många sådana, men man hittar dem bland de här arkeerna. Sen kommer vi till en viktig grupp då, de kemoheterotrofa, som alltså oxiderar eller reducerar organiska eller oorganiska kolföreningar som energikälla och använder organiska kolföreningar som kolkälla. Och sen kom ihåg att de kan delas upp ytterligare då i kemolitoheterotrofa eller kemoorganoheterotrofa. Och det är de kemoorganoheterotrofa som är de viktiga inom veterinär och humanmedicin, alltså de som använder organiska kolföreningar både som energikälla och som kolkälla. Då ska vi titta på vilka organismer som är fotoautotrofa och som är viktiga inom veterinär- och humanmedicin, alltså fotoautotrofa bakterier. De kallas idag för cyanobakterier, men tidigare kallar man dem för blågröna alger, därför man trodde att det var en typ av växt helt enkelt. Men det har visat sig vid alla studier som man har gjort, molekylärbiologiska, DNA-sekvenseringar, RNA-sekvenseringar och alla andra egenskaper, att det faktiskt är bakterier. Och därför ska man kalla dem för cyanobakterier idag. Och de kan då i samband med algblomning ge förgiftning hos både djur och människor. Och det finns ett litet avsnitt om detta i er lärobok, sidan 480-81. Där kan ni läsa mer om det här. Och anledningen till att de kan orsaka sjukdom eller förgiftning snarare är att de producerar toxiner. De kan producera neurotoxiner som slår på nervsystemet. De kan producera hepatotoxiner som slår på levern, och man tror också att de kan producera carcinogener. Den viktigaste arten av de här bakterierna, det är Microcystis aeruginosa, men det finns ett par släkten till som kan vara av betydelse. På bilden nere till vänster ser ni en mikroskopibild av de här cyanobakterierna, och det är just Microcystis aeruginosa. Och på den högra bilden så kan det se ut, så visar hur det kan se ut efter en kraftig algblomning. Jag vet dock inte vad det är för alger, eller alger ska jag inte säga, utan blomning av cyanobakterier. Jag kan inte säga vad det är för cyanobakterier på den här bilden, men jag skulle inte vilja bada och få en kallsup i det där vattnet. Cyanobakterierna är väldigt viktiga av en annan anledning, och därför tycker jag att ni som veterinärer ska känna till lite grann om dem. Och det tillhör er allmänbildning att faktiskt veta att cyanobakterierna är en av de allra viktigaste organismer vi har här på jorden. Därför att de var förutsättning för uppkomst av högre organismer.
Eftersom de bildar syrgas, kan vi säga, som biprodukt vid fotosyntesen, så anser man att cyanobakterierna förändrade jordens atmosfär för ett antal miljarder år sedan, från att vara reducerande till oxiderande. Och det ledde till en dramatisk förändring av de livsformer och den biodiversitet som fanns på planeten jorden för några miljarder år sedan. Och enligt den så kallade endosymbiosteorin så har kloroplaster hos eukaryota växter uppkommit genom endosymbios utav någon ursprunglig form utav cyanobakterier och någon annan encellig organism. Och det här ska ni jämföra med mitokondrier som också anses ha uppkommit genom endosymbios utav rickettsier till någon tidig encellig organism. Då ska vi övergå till att prata om vad bakterier behöver i sitt näringsmedium för att kunna växa. Ja, när det gäller grundämnen, om vi tittar på de komponenter, alltså de grundämnen som komponent ingår i vad bakterierna behöver, så är det ju kol, vete, syre, kväve, svavel, fosfor, kalium, magnesium, järn, kalcium och mangan. Och sen som spårämnen behöver de också zink, kobolt, koppar och molybden. Och vad ingår de här komponenterna i för cellulärt material, i för byggstenar? Ja, kol, det finns ju väldigt mycket. Det är 50% av huvudbeståndsmaterial, eller 50% av en bakteriecell kan vi säga består av kol. Och det gäller ju allt cellulärt material, så det är en huvudbeståndsdel. Och syre kommer på andra plats, 20% ungefär, eftersom det också ingår i cellulärt vatten och det är en elektronacceptor vid aerob respiration, så syre är en mycket viktig komponent. Kväve också viktig, ungefär 14% av cellen utgörs av kväve, ingår i aminosyror, nukleotider, koenzymer som alltså koenzym A, NAD, ATP och liknande molekyler. Väte är viktigt därför att det är huvudbeståndsdel i organiska substanser och cellulärt vatten. Fosfor, mycket viktigt, ingår i nukleotider, fosfolipider, LPS, lipopolysackariden, alltså hos gramnegativa bakterier, och teicoinsyra som är en substans i cellväggen hos grampa bakterier. Sen har vi svavel, ingår i vissa aminosyror, cystein och metionin, finns också i koenzymer. Sen kommer vi ner på lite andra typer av substanser. Kalium, ungefär 1% av cellen utgörs av kalium, det är cellens viktigaste. Kation, alltså negativa joner, förlåt, positiva joner som finns i cellen, och de är kofaktorer till vissa enzymer. Vi har magnesium, det är också en kation, en positiv jon alltså. 2% av cellen utgörs av magnesium. Kalcium, en viktig kofaktor och finns också i endosporer hos klostridier och bacillus. Järn är mycket viktig eftersom det ingår i cytokromer och i kofaktor för vissa enzymer. Järn tycker man att det skulle finnas gott om där celler lever, i och med att det ofta är på levande organismer där det finns blod till exempel. Men det järnet som finns i blod, det är väldigt kraftigt bundet till hemoglobinet. Och därför har vissa patogena bakterier så kallade siderofårer. Det är substanser som gör att bakterien kan anrika järn. Siderofårerna binder järn väldigt, väldigt hårt och det gör att de förskjuter jämvikten från att järn är bundet till exempel hemoglobin till att det är bundet till de här siderofårerna som bakterierna kan släppa ut och ta upp och utnyttja järnet. Det här ska ni läsa mer om på Vetbakt. Sen när det gäller tillväxtfaktorer, alltså lite mer komplicerade molekyler som en del bakterier kräver, inte alla dock. Men många bakterier kräver pyriner och pyrimidiner, alltså som byggstenar för en syntes av nukleinsyra. Bakterier kan också kräva olika aminosyror för syntes av proteiner.
De kräver lipider för att kunna göra fettsyror och tillverka membran. Vitaminer kan behövas, kofaktorer och funktionella grupper på enzymer är också substanser som bakterierna inte kan producera själva. Men det finns då väldigt kräsna bakterier, men det finns också bakterier som kan syntetisera alla tillväxtfaktorer själva, till exempel E. coli. Och exempel på motsatsen, spiroketer, laktobaciller och mykoplasmer som behöver de flesta tillväxtfaktorerna i mediet. Och det är viktigt för er veterinärer att känna till vilka grundämnen och tillväxtfaktorer bakterier behöver för att kunna bereda lämpliga odlingsmedia och för att också kunna förstå lite grann om hur biokemiska identifieringsmetoder fungerar. Och några exempel på identifieringsmetoder som är baserade på metabolism har vi här. Vi har fermentation av kolhydrater eller gasproduktion kan utnyttjas. Enzymproduktion kan utnyttjas. Och hur bakterierna använder syre som vi ska prata mer om nästa gång. Alltså om de är aeroba, fakultativt anaeroba, strikt aeroba eller mikroaerofila. Nu ska jag avsluta det här genom att ge er några sammanfattande frågor. Och jag kommer inte att gå igenom dem här nu utan det får ni göra själva. Och med hjälp av den här föreläsningen eller er lärobok ska ni kunna svara på de här frågorna. Tack ska ni ha för uppmärksamheten, så hoppas jag vi ses snart igen.